Vad menar du med det, chefen? Jag fattar ingenting här. Sändning! Ja. Vad menar du med sändning? Jaha, oj. Ja, hej och varmt välkomna till Göteborgs Television avsnitt 4. Vilket är det sista avsnittet. Idag så ska vi få hit en gäst som är på väg hit. Han heter Lasse Kroner. Det är en världskänd göteborgare som ni säkert hört talas om. Sen har jag fått en massa brev. Jag tänkte börja med ett brev som jag redan har förplanerat lite här. Så här står det. Hej, jag skulle vilja se det här reportaget om gasklapp. Alltså jag håller på att trycka fram reportaget här. Så här blir det, va? Vi gör så här. Vi ska gå över nu till Alex som befinner sig i gasklockan. Utan utanför eller någonstans nära gasklockan. Så över till Alex på gasklockan. Ja, Marcus, då är vi här. Som du kanske märkte redan innan. Vi står alltså i Gullbergs Vass. Bredvid mig här så har vi till eran höger, som är så då, så har vi Gotenius varv som byggdes någon gång, ja vi ska säga 30-talet, 40-talet eller någonstans. Det låg alltså vid Färjenäs. Bakom Gotenius varv så har vi Götaälvbron. Den här är från 1939 och kommer aldrig bytas ut för den är så gammal och skrumpig kan man tro. Alla spårvagnar gör sönder den hela tiden. Så har vi Götaälv här som rinner. Tack för denna allians. Marcus, varför är vi här egentligen? Gasklocka? Vart är den då? Jag ser ingen gasklocka. Thomas, ser du någon? Nej. Ja, där kanske den är. Thomas filmar där. Ja. Jag har tagit lite information på den här gasklockan. Den är från 1886 är gasklockan. Den byggdes som en Adolf, inte Hitler. Adolf Ahlsell hette han. Han var arkitekt och han gjorde även lite sånt i Stockholm. Så han byggde även denna. Jag kanske inte byggde, men han ritade i alla fall. Den har stått där sedan dess. 1993 lade hon ner. Innan dess så höll den igång med lite gas och sånt, naturgas. Och ja, för att hålla upp värmen i husen här. Göteborgs stad vill riva den, men det vill inte några andra för att nu har några fåglar satt sig bo. Marcus, kommer du ihåg vilka fåglar det var? Pilgrimsfalkar. Ja, pilgrimsfalkar. Om vi filmar upp där så kanske vi ser dem. Nej, vi ser det. Det fanns en gång i tiden att de ville bygga om. De ville måla gasklockan till Coca-Cola-burk. Men så blev inte fallet. Men vi ska se om vi kan försöka ta oss in på området. Det kanske inte är helt omöjligt. Det kan vara väldigt omöjligt också. Man vet, vi kanske blir skjutna på kuppen av pilgrimsfalkarna. Men vi går dit, du och jag. Kom nu. Vi står här utanför gasklockan. Och bilar åker förbi som vanligt. Hörs hela tiden. Vi har en väldigt tur för vi har en Göteborg Energibil här. Med en snubbe där. Vi ska gå och prata med honom och se vad han säger. Hej, hej! Hej, välkomna! Tackar! Och vad har du för uppgift här? Peter Trygg heter jag och är verksamhetsområdeschef i Göteborg Energi. Och gasklockan till och mitt ansvarsområde. Vad trevligt! Vi hade hoppats att vi skulle få komma in och visa tittarna hur det ser ut i gasklockan. Ni är det möjligt? Ja, ni är hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Men då får vi ta på oss hjälm när vi går in där. Vad trevligt! Ja. Jag kan ta den här, men den sitter där. Varsågoda, följ med mig. Tackar. Vi har fått höra att det är väldigt få som kommer in här också, så vi har en väldigt tur att få komma in här idag. Jo, varsågoda. Tackar.
Då är vi inne på området. Så hänger ni på nu. Då är vi här inne i gasklockan. Bra akustik för jag hör mig själv prata. Med oss här så har vi Peter som är, vi kan säga, ansvarig för gasklockan. Verksamhetsområdeschef. Verksamhetsområdeschef för gasklockan. Ja. Som har hand om denna. Vad har du att säga om den kortfattat? Gasklockan är till konstruktionen här 81 meter hög. Den är 45 meter i diameter. Och väggarna är en plåt 5 mm tjock. Högst upp har vi en träkonstruktion. Klockan tog vi ur drift 1993. Och efter att vi har prövat en mängd olika idéer och uppslag så gick vi till byggnadskontoret, stadsbyggnadskontoret 1997 med rivningsansökan. Så där ser ni. Hoppas Marcus blir nöjd där i studion nu. Ni tänkte gå lite längre in här i gasklockan så får filma och se hur det ser ut här. Kan kolla uppåt exempelvis. Och det är som sagt väldigt bra akustik här inne. Man hör det mesta här inne så att säga. Hur ser, den har ju varit inte i drift sedan 93 kan man säga, men den var väldigt lite i drift sedan 93. Hur ser det ut just nu, vad händer med den så att säga? Ja, som jag sa tidigare så 1997 gick vi in med rivningsansökan till stadsbyggnadsnämnden. Och detta sedan 97 då så har den här ärendet legat på stadsbyggnadsnämnden. Och sedan för ett år sedan ungefär så gick vi in med en aktualisering av den här rivningsansökan. Och det är mot bakgrund av att det händer väldigt mycket i staden just nu. Staden utvecklas, vi har Västsvenska paketet, vi har centrala Älvstaden och man är i behov av centralt belägen mark. Även kollektivtrafikens bussar behöver en uppställningsplats. Och mot den bakgrunden så känner vi på Göteborg Energi att vi vill bidra till stadens utveckling. Och det skulle vi kunna göra genom att upplåta den här marken för exempelvis uppställning av kollektivtrafikens bussar. Och det kan ske under den tiden som man funderar på vad vill man göra med området i stort. Hur kommer detaljplanen att se ut här? Det var ju många idéer från åren och sen från 95 så ville man att göra en kolaburk ville friidrotts-VM göra då. Varför blev inte det exempelvis? Ja, det var en propå från Coca-Cola att man ville klä den och göra en Coca-Cola-burk till den. Men vi kände att nej, det var inte riktigt rätt. Hur fallfärdig är den så att säga? Ja, den står ganska stabilt, men vi tar det säkra för det osäkra. Det är bra det. Jo. När tror du att den är väck härifrån när du får som ni vill? Ja, det är svårt. Nu ska byggnadsnämnden behandla och få till med i alla fall vår rivningsansökan är under april månad. Så får vi se vilket utslag vi får där. Och vad händer med pilgrimsfalkarna på taket? Ja, utifrån det utslaget vi får i byggnadsnämnden då, så om det är så att säga att vi får riva den, så får vi ta kontakt med länsstyrelsen därefter. Ja, tack så mycket. Tack. Det var väl intressant att se om gasklockan här. Så vi får se, rivs den så rivs den, rivs den inte så rivs den inte. Blir den kvar så blir den kvar, blir den inte kvar. Ja, det fanns samma sak, skitsamma. Jag har fått ett till brev här jag tänkte läsa upp. Det är från Jan Josefsson står det här faktiskt. Han var gäst hos oss förra gången. Hej Dagge, hur är läget? Och det är jävligt bra. Det är inte Jan Josefsson från SVT står det här också. Så det, skitsamma, han vill veta hur det går med serien. Då ska vi ta avslöja på en gång. Serien kommer här. Göteborgs änglar, avsnitt 3 och 4. Kommer nu.
Johan, vad... Hej. Vem fan är du? Tjena, jag heter jag, vilken jag är för Johan idag. Han är hemma och är sjuk. Är han sjuk? Ja. I huvudet? Nej, det är inte. Han är hemma och är sjuk. Han mår inte bra. Ja. Och min spårvagn, får jag gå hem istället då? Ja, nu ska jag köra spårvagn 1 på spår 5 idag. Så varsågod. Ut och kör. Spår? 5. Nej, det är 5. Nej, 5. Ja. Jag hittar inte vagnen på spår 3. Ja, men det ska finnas där ute. Gå ut och leden. Det ska finnas. Spår 3? Ja. Nej, spår 5. Ut och leden. Varför är han sjuk? Han är bara sjuk. Han fick någon bakterie i kroppen eller någonting. Han är sjuk i huvudet. Kan inte köra spårvagn. Vad var det för lyxbil du hade? Fan har du med det att göra? Jag är lite nyfiken. Jag funderar på min Fiat Punto. Kan vara bättre. Är du god eller? Jag har en sån här riktigt, riktigt fin tjeckisk produkt. Tjeckisk produkt? Tjeckisk. Jag tjeckierna gör de bästa industriprodukterna. Menar sån där skit som Radiotjänst kör omkring med? Vadå Radiotjänst? Det fan är en Skoda Superb jag har. Jag kör inte någon omkring med sån skit. Nej. På tal om släm, det här med de hade med en snigel på ögat, kommer du ihåg den? Vilka då? Radiotjänst. Nej, kommer jag fan inte ihåg. Vad fan har vi med sniglar och släm att göra då? Nej, men den här ser släm ut och då tänkte jag på din bil. Vad fan är det med min bil och släm och sniglar och radiotjänst? Jag vet vad det är för skillnad på mördarsnigel och din bil. Nej. Nej, på mördarsnigel sitter slämmet utanför. Är du god eller? Fan, checka upp din jävla tårta och håll käft. Smacka inte så jävla förbannat när du äter. Stäng käften för fan. Det är ju gott. Ja men stäng käften när du käkar. Det är svårt när man stoppar in någonting och stängd. Ja men alltså, stoppa det sen. Fan det går inte att prata med dig. Är det du eller? Vilket då? Nej. Ja. Det var där den skulle gå fram där och sikta dit istället. Ja, du är lika clever som alltid alltså. Ja.
sitter du här? Du chefen, varför får inte jag vara fullt betalt när jag jobbar? Vadå, du får ju visst full lön. I natt så jobbar jag faktiskt 7 timmar i min dröm. Och det kallas faktiskt svartande arbetskraft. För det första heter det svart arbetskraft. Och sån sysslar inte vi med på spårvägen. Och sen är vi dessutom kommunalägt. Och då är det inte bra. Man kan inte få betalt om man drömmer. Jag kan inte hjälpa att du gillar att köra spårvagn. Jag kör mjukt, jag kör bättre än Stockholms tunnelbana. Jag kör bättre än om det vore en svart taxi. Jag kör bättre om det vore en buss. Jag kör bättre än allt. Men det är ju bra att du kör säkert och mjukt. Men det du rabblar upp kallas nog seriöst en arbetsskada. Faktiskt, och jag har inte tid med dig nu så jag ska på ett möte. Eller ja, du kanske inte är så arbetsskada, men vi får se. Och jag borde få löneförhöjning för det. Spårvägen är mitt liv, spårvägen är allt spårvägen. Jag har tagit tillbaka min sista mening. Ja, okej. Okay. Men går du nu? Dagge, vänta. Va? Glöm inte att lämna ditt CV så någon kan... ja, vi kan gå ut där, ja. Men glöm inte att lämna ditt CV. Ja, ja. Hej. Hej Nisse. Hej, god morgon. God morgon på dig, gubbe. Lyssna här nu, vi tar det en gång till, okej? Okay? Ja. Mm. 15 000 var det, va? Mm. Det är du med på? Mm. Bra, tror jag. På sten, sax, påse kör vi nu. Och på vem som får hämta ut vinsten på hästarna ikväll, okej? Okay? Ja. Bra. Ska vi köra sten, sax, påse på tre? Ja. Mm. 1, 2, 3. Vad fick du? Säg du först. Nej, du. Nej, men Nisse, nu tar du och säger det. Jag fick en hårtrimmer. Nisse, vad exakt spelar du för något? Är du hög nu igen? Nej, för en stund sedan spelade sten, sax, påse, men jag var ju tvungen att vinna. Och då sa du hårtrimmer. Jag hörde inte det. Nisse, du får börja tänka med din enda lilla halva där Jensen. Du är kvar där uppe. Du kan inte säga, du får säga något annat. Du får säga något som finns. Okej, okay, men då tar jag sten. Sa du sten, vad gött jag sa påse, då vann jag. Nej, nej, vänta 2 tum här nu. Då väljer jag också påse. För det, jag tar påse också. Du får välja något annat. Alltså Nisse, du sa sten. Du kan inte ändra dig. Så dämtar jag ut pengar också. Nej, jag sa faktiskt hårtrimmer från början. Nisse. Nu har du sagt, nu har du sagt sten. Kan du inte ändra dig? Nej. Nej. Nu hämtar jag ut vinstpengarna i eftermiddag, okej? Okay? Jag som trodde vi var kompisar. Jag litade på dig. Vi ska faktiskt vinna och bli rika tillsammans och inte åt kommunen. Ja, det ska vi säkert bli, så du. Men du, vi hörs ju senare och så löser vi... Överföringen till mig, ja. Ja, just det är säkert. Ja, det är bra. Hej då, Nisse. Hej då. Hej då. Jag dövar en lilla fan. Pizza. Köpa en pensionärsbiljett när man är 95. Så vi får bra på TV. Perfekt. Ja, det är jävla skit. Hissingen.
Man har kollat in program i frihet. Ja, vad vill du, din jävla hasselnöt? Vad är det som är så jävla viktigt just nu? Vem är det? Hej, chefen! Ja! Vad har du för utbildning då? Nej, men jag har bland annat erfarenhet av att äta möss, flugjakt och allting som har med däggdjur att göra. Ditt första uppdrag är där och jag vill att du ska anteckna alla felen och vad som står. Och de här, vad är detta för skit? Så små så det är fram mitt emellan här. Nej. Det är hela pissingen och skit. Och här. Tycker jag känner igen stilen. Lyktstolpe trasig. Asfalt saknas. Bara jävla grus. Skit. Hatar detta. Vänd. Är det Nisse, tro? Det var Göteborgs änglar, komediserien, avsnitt 3 och 4. Så slutar den. Annorlunda slut. Ja, vill ni se det pris? Ja, det är bara att spola tillbaka om ni kan det. Eller så tittar ni på internet eller vad ni vill titta på. Nu så ska vi inte köta om Lasse Kronér. Utan vi ska få hit han och köta med han. Han är på väg hit nu så vi väntar på han. Tjena och välkommen. Tack så hemskt mycket. Ja, hur står det till? Det är jättebra. Mm. Och framförallt så är det gott att vara här. Jag har varit så imponerad av ditt idoga arbete för att lyckas få till den här sittningen. Så det... Ja, det var fruktansvärt, skulle du veta. Ja, jag ber om ursäkt. Inte... Men... Nej, men så är det ibland. Ja. Men hur känns det nu att bli intervjuad som kändis som mig här då? Jag har hela dagen varit, det har varit lite fjärilar i magen så där hela dagen. Så jag har känt, nu kommer höjdpunkten i min karriär. Jag förstår det, ja. Så det nej, känns jättebra. Känns bra att vara här. Jag gillar den här miljön. Mm. Den här får en att känna sig hemma. Ja, men det är fint. Mm. Jag tänkte börja med lite roliga frågor här då. Självklart. Vem har du som frisör? Oj, jo, det har en tjej som heter Karin. Jag kommer nästan inte ihåg vad hon heter, så ofta klipper jag mig. Men Karin heter min frisör. Mm. Sen ofta klipper jag mig på tv. Alltså när vi gör programmen och sådär så fixar de alltid så att jag ska se likadan ut. Ja, all sminköser och sånt där. Okay. Mm. Hur började din karriär från början nu då? Den långa vägen så började jag när jag var 4 år och började spela när jag var 5 och uppträdde första gången när jag var 6. Det var på scenen och sånt då? Ja, på scen. Men den liksom mer officiella vägen är nog att jag började som gatumusikant i Göteborg i början på 80-talet eller 1980. Okay. Och spelade som gatumusikant i 7 år och sen rullade det på därifrån. Och så det blev mer och mer gig och större och ibland mindre och mindre. Och sådär. Men jag har alltid uppträtt liksom. Alltså jag har uppträtt sedan jag var liten. Så då är det... Du är född till att vara artist i princip, eller? Ja, det har liksom aldrig funnits en tanke i huvudet om att man ska göra något annat. Mm. Det har liksom alltid varit så självklart att det är detta jag ska göra. Det är det, ja. Alltså det, och det, och när man ser bakåt så ser man, alltså ser man liksom linjen så tydligt att okej, det är detta jag ska göra. Men samtidigt så kan jag ibland känna att det hade varit kul att vara lite mer intresserad av något annat också. Men jag är så... Jag är så oerhört intresserad av musik och jag är så oerhört intresserad av underhållning och att stå på scen och tv numera och radio och allt som jag har med media att göra. Jag tycker det är grymt kul liksom. Du har inget band eller så eller aldrig funderat på att starta någonting? Nej, inte. Det var faktiskt just han som ringde, han som jag spelar med ofta. Okay. Kalle Moreus. Vi spelar ganska mycket ihop. Och så, alltså jag hade ett band som hette Triple N Touch i, mellan 85 och 99. Okay. Och vi var på den tiden, det var ju innan ni var i steget, men
Men då var vi väldigt framgångsrika, eller ganska framgångsrika i alla fall, och turnerade väldigt mycket i Sverige. Och fast jag kan tycka att det var roligare efteråt, för att där var vi så, vi var hela tiden tillsammans. Alltså nu får jag ju, ena dagen står man och spelar med Kalle Moreus, andra dagen står man och gör med det. Och så gör man med massa olika istället, vilket jag kan tycka är mycket roligare. Och få spela med massa. Mm. Jag går in på Lasse Brandeby-delen här nu då. Ja. Hur började du känna han och hur kom du i kontakt med han? Och... Det började, alltså Lasse fick ju ett ganska stort break. Jag hade sett Lasse när han spelade på Nationalteatern. Han gjorde en roll i en pjäs som hette Peter Pan på Nationalteatern. Och då hade jag sett Lasse, det var första gången jag såg han. Sen så kom det en figur som då hette Kurt Olsson och som blev väldigt stor i radion i Göteborg. Det började där. Och så hade han en föreställning på nätterna, vilket var en jäkla smart idé uppe på Nationalteatern, som hette Uppståndet. Där de på nätterna bara bjöd in massa artister som var i stan. När de hade giggat klart så kom de dit. Okay. Och så blev föreställningen vad den blev, så att säga. Den var helt orepeterad. Och så var ju Kurtan då, eller Lasse, som höll detta med, tillsammans med Arne. Och det var, alltså det var så otroligt roliga gig, för det var så spontant. Och vi som grupp då, Tripplarna, var väldigt spontana också. Så det passade oss väldigt bra. Så året efter när Lasse skulle sätta upp, då hade Lasse breakat ganska mycket. Och det var, alltså Kurt Olsson, feber var i Sverige. Då skulle vi sätta upp en show på Valand, eller Lasse skulle göra det. Och den hette, Nattståndet hette den. Eller Uppståndet, jag kommer inte ihåg. Något av det. Ja. Och då frågade de oss om vi ville vara med i Tripplarna då. Mm. Och då, det var första gången jag jobbade ihop med Lasse på riktigt liksom. Under den perioden då spelade vi kanske, om det var 10 veckor eller något sånt där, uppe på Åland. Och under den perioden så blev vi lite hej och hej med varandra. Det blev bra polare. Ja, sen vet jag faktiskt inte riktigt. Alltså jag har tänkt på det i efterhand, alltså sen Lasse gick bort. Så jag har tänkt på, alltså hur blev vi så otroligt nära som vi blev? För Lasse var ju min, alltså Lasse var min absolut närmsta kompis och jag var absolut hans närmsta kompis. Det finns säkert andra som säger samma sak, men vi var grymt nära i alla fall. Och jag kände, jag på att riva hela kulissen. Och jag har tänkt på det, var blev vi så där tajta med varandra? Och det har inte jag riktigt hittat, men vi blev väldigt tajta. Vi blev tajta ganska tidigt, så han var kompisar i... Över 20 år var vi ju liksom väldigt, alltså umgicks väldigt mycket. Vi umgicks ju flera gånger i veckan jämt. Pratade med varandra då i telefon och sådär liksom. Men ni kallade ju såhär på stan och sånt, på krogen och sånt. Jo, men. Men hur kändes det med för allmänheten och sånt? Ni liksom är välkända, vi folk kollar på att autografer och... Ja, men så blir det ju. Men vi men är vana, eller? Eller vi är ju båda, eller var båda då, eller är, alltså ganska... folkligt förankrade. Alltså vi har ju inga problem, eller det har jag aldrig varit med om med Lasse, att vi skulle ha problem om någon kom fram eller någon ville köta eller något sånt där. Det visste man ju. Alltså går vi två ut så blev det ju att man pratade med massa människor naturligtvis. Det, och så är det. Fast vi var nog mer ofta att vi satt hemma hos varandra. Att han och hans första fru som heter Unni och andra som heter Ninni. Att vi var tillsammans hemma hos oss eller hemma hos dem, så att säga, där vi satt och spelade spel och lekte och drack vin och käkade middagar och allt vad man nu gör som kompis liksom. Så det, vi hade väldigt mycket att göra med varandra hela tiden. Ja, det är det. Och det var så där, det är fortfarande, det är så skönt, jag har liksom inte tagit bort Lasse. Lasse ligger på kortnummer, han ligger på kortnummer 1 i min telefon och har alltid gjort sedan. Och ibland så råkar man komma åt den, för jag har inte tagit bort han liksom. Jag kan inte ta bort han, det går inte. Nej, det känns lite... Det blir lite konstigt då. Så ibland ringer jag upp han av misstag liksom, när man har telefonen på något sätt. Och då ser jag jävla Lasse liksom. Då kommer bilden upp på Lasse liksom. Och så blir det så där precis som, nu ville vi varandra någonting. Så det blir en liten god... Och jag tycker faktiskt det är jävligt mysigt. Något att han försöker på andra sidan. Han försöker ta ett litet snack med mig där. Och vi pratar med varandra... Vi bodde, alltså under tiden, Lasse var sjuk ganska länge, eller väldigt länge. Och av massa skäl så ville inte Lasse berätta det för någon att han var dålig. Och alltså för det första så var det att han ville stå på scen. Och han ville inte att publiken skulle sitta och känna, liksom, tycker jag synd om honom. Han ville vara att det skulle vara som vanligt. Mm. Så det var egentligen jag... och hans familj som visste hur det stod till, och det gjorde ju att
under de sista åren så blev vi alltså ännu tajtare där vi fick, alltså där man inte behöver ha några masker på sig när man pratar, utan man kan vara helt öppen när man vet att, nu vet ju vi att vi ska dö du och jag med, men ja, man vet inte så utsatt vilken tid det är liksom. Men det gjorde att vi visste vad vi hade för tidsperiod på oss, vilket gjorde att vi blev väldigt, väldigt öppna med varandra, vilket är jäkligt skönt att kunna bli med en kompis, att det inte finns några masker, det finns inte några man döljer ingenting för varandra. Man är helt ärlig. Och framförallt under de sista 6 månaderna när Lasse låg på sjukhus och jag, då bodde jag ju väldigt, väldigt mycket uppe hos honom på sjukhuset. Och det var, samtidigt som det var otroligt sorglig tid, så var det samtidigt en otroligt varm tid. För det var sådär, när Lasse gick bort så hade vi verkligen, vi hade pratat om allting. Man hade pratat ut det nästan. Ja, det var liksom ingenting, det var inget olöst och det var inget kvar. Jag tror jag är den människan på jorden som vet mest om honom liksom, och vet saker som ingen annan vet liksom. Och han vet samma sak om mig liksom. Och det, för alla människor har ju liksom en annan agenda också, att alltså man har en hemlig sida eller en privat sida så att säga. Men det var så intressant att bli så privat med en annan människa som jag blev med Lasse liksom. Ja, det är inte dåligt. Nej. Vi ska också ta reda på, du minns när han gjorde Kurt Olsson? Ja, absolut. Du gjorde någon av de här Forda blommor och sånt där. Mm. Då fanns det reportage om att det är innanför skjortan. Mm. Det minns du? Mm, absolut. Nu är du satt och tänkte jag ställa några frågor därifrån. Riktiga Lasse-frågor. Ja, riktiga Lasse-frågor nu. Har du koskräck? Nej, det har jag nog inte. Men jag har varit i en sån fruktansvärd... Det är världens bästa fråga för övrigt. Okay, ja. För den... på något konstigt sätt så sa den väldigt mycket om folk. Mm. Men... Nej, jag har nog inte koskräck, tror jag inte. Ja, men jag har varit i någon sån där, jag vet att vi spelade in någon grej, då låg vi i en hage och så kom massa kor och då vet vi att jag började springa av någon anledning. Men då började korna också springa, det blev lite, så jag kanske har lite koskräck längst här, inne någonstans. Ja, vet inte om det kommer den nu, hur brett jag har hoppat eller? Ja, det har vi tyvärr inte, det står inte med här i vårt manus här. Har du katt då? Eller har du något husdjur? Ja, katt. Har du katt. Tror du katten har koskräck? Katten har nog koskräck, absolut, för katten har skräck för allting, verkar det som. Den katten är lite bombad. Utan kanske möss och sånt då, eller kanske för något. Nej, det är också möss. Alltså jag vet att vi hade en mus, vi hade två katter, eller nu har den ena försvunnit, men vi hade två katter och de här två katterna är liksom extremt bortskämda. Och då fick vi möss i vårat hus hemma. Mm. Så tänkte jag, då hämtade jag Ronja och Rasmus, de två S-en va. Mm. Och de såg bara, då stängde vi in musen i det här, vi lyckades stänga in den här musen i det här lilla området och slängde jag in Rasmus och Ronja. Nu blir det bra va? Och de bara tittar på den här musen liksom. Mm. Nej, vi vill ha den här Shiba. Ja, just det, men de är färdig. De vill ha den här snygga med liksom silverbestick. Och, ja, just det. Så det blir inga mus där. Nej. Men allmänt då, tyckte du om Lasse helt, vad ska jag säga, allmänhet så, hur var han så person? Han var alltid så här rolig och komisk. Nej, det är, alltså det är ingen. Ingen är så rolig som man är när man jobbar. Alltså ingen, alla har ju en privat sida, så är det ju. Mm. Lasse var... fruktansvärt rolig privat. Alltså vi skrattade oerhört mycket. Mm. Lasse hade en... Han hade en sida att han aldrig gav sig. Framförallt om man blev sittande. Satt man och pratade politik så... Han gav sig aldrig på sina värderingar och aldrig sina tankar. Han var en av de mest varma människor jag har träffat. Han var... jag tror aldrig vi... Alltså jag tror aldrig vi bråkade. Alltså, ni var aldrig ovänner så eller? Nej, jag tror faktiskt aldrig vi var ovänner. Däremot så hade vi extremt mycket diskussioner om saker där vi kanske ibland tyckte annorlunda. Om vissa saker. Och det kunde vara om kvällen blev sen så att säga, och vi hade suttit och öppnat den andra vinflaskan. Så kunde det ibland bli lite att det blev lite tjötigt. Men jag tror aldrig vi var ovänner. Vi gick väldigt ofta på Åby ihop, båda två. Var intresserade, eller vi var inte så intresserade egentligen, men vi tyckte det var kul att sitta på Åby och spela på hästar och vi spelade inte för mycket pengar. Men ni blev aldrig miljonärer då på hästar? Eller? Inte direkt, så. Kan man säga. Men det var inte mycket pengar, men vi satt där och åt middagar tillsammans och hade trevligt. Ja. Liksom. Och så kom vi på att vi skulle köpa en häst, jag och Lasse. Mm. Och den här hästen skulle vi då döpa till Snabba dig. Och vi hann liksom aldrig göra det tyvärr. Nu har jag faktiskt köpt en häst och den har försökt att döpa till Snabbare bara för Lasses... Det gick inte bra eller?
Vad säger? Gick det bra då? Nej, den är för ung nu för att starta, men den är för gammal för att döpas om. Jaha, så det gick inte att döpa den tyvärr. Men den, i mitt huvud heter den snabbare. Mm. Den, det är Lasses häst på något sätt. Mm. Och Lasse var... Han var en väldigt speciell människa, just att han var så otroligt mjuk mot andra människor. Alltså han var alltid, jag vet ingen människa som har ställt upp så mycket. Jag vet att jag gör mycket gratis grejer och gig och liksom hjälper till och sådär. Men ibland känner man att det kan bli lite mycket när man inte hinner med sig själv liksom. Och så har man giggat en månad 25 gig och så har man inte fakturerat ett av dem. Nej. Utan bara har gjort gratis gig hela tiden. Och ibland kan det bli lite... Nu har jag hjälpt till för mycket. Mm. Liksom. Nu får jag faktiskt tänka på mig själv lite också. Liksom. Ja, precis. Men Lasse var... Alltså han kunde ha 5 sådana gig om dagen och aldrig klaga över det. Och här säger jag faktiskt själv att jag klagar mycket mer än honom när det gäller att man gör för mycket välgörande ändamål. Liksom. Men Lasse var... Han var otroligt snäll alltså. Och ställde upp för allt och alla. Men sen hade han ju också sidor. Jag menar, vi kunde sitta på... Och visat ut och folk drar igen, liksom, då kan ju han också tända till Lasse. Det är ett temperament, absolut. Och liksom var, men han var människa. Och även all den framgång Lasse fick, så blev han aldrig styv i korken eller något sånt där. Eller blev någon kaxig. Jag tror aldrig jag hört Lasse säga något sånt. Däremot var han jävligt stolt över vad han hade åstadkommit. Och jag vet, han fick, bland de sista sakerna han gjorde var ju film... vad heter de filmerna nu? Irene Huss, va? Just det, tack. Och Irene Huss-filmen. Och det blev han så himla glad att han fick den rollen. Han blev det. Och alltså, där ringde han. Det kommer att han ringde och var så jäkla stolt att han hade fått detta. Så han precis som alla andra, blev glad över saker, positiva saker, ja, som hände i karriär och sådär. Mm. Jag kommer ihåg när han tog Let's Dance. Det var precis då han blev sjuk. Tyckte han det var skitroligt och jag hatade det. Jag ville verkligen inte att han skulle göra det här. Men vad folk inte visste var att han var dålig under tiden han gjorde det. Så det var ju extra svårt för honom att göra detta. Allt det här som man då måste göra i det där programmet. Men det var... Lasse var sån. Han var sån person. Ja, han var faktiskt sån. Alltså sista... en av de få gånger jag skällt på honom. Nu sa jag att jag inte skällde på honom. Men en gång skällde jag på honom. Och det var när han skulle åka ner och jag fångade på fortet. Då var han sista sommar. Mm. Och han kunde ju inte gå upp för trappan liksom i slutet där. Men han skulle ändå göra detta då. Och då skällde jag på honom och tyckte att han absolut inte skulle göra detta. Mm. För att det var bättre att han var... Men han är en sån här att han får ett erbjudande. Och han har så här svårt att tacka nej kanske. Eller var han en sån person, tror du? Alltså Lasse var nog lite grann att han kände att varje erbjudande är det sista. Om han tackar nej en gång så får han inte mer. Alltså han trodde aldrig på sin egen förmåga lite kan jag känna. Att han trodde alltid att... varför vill de ha mig egentligen? Vad gör jag liksom? Vad är jag för... Alltså de flesta artister är egentligen sådana att... Utan de här kaxnissarna liksom. Men ofta är ju en artist ganska osäker i... Och det var ju Lasse också på något sätt. Att man känner det där att man... Åh, tackar jag nej till detta så får jag inte det. Och så han var väldigt glad att tacka jag var han. Ja. Han jobbade extremt mycket för mycket skulle jag vilja säga. Du bor inte i Göteborg, va? Jag bor i Onsala. Du bor i Onsala. Mm. Har du åkt spårvagn någon gång? Absolut. Mm. Hur känns det att åka spårvagn så i Göteborg? Känner du den här Göteborgskänslan? Känner du som en riktig göteborgare även fast du bor en bit utanför? Ja, jag är född i Mastugget, vilket då jag hävdar är det riktiga Göteborg. Och, jag har bott i Göteborg i hela mitt vuxna liv, eller fram till, vad är det, 95 eller 96. Jag är ju väldigt mycket göteborgare i allting jag gör och tänker. Men däremot så beroende som jag var av Göteborg känner jag mig inte längre. Alltså jag bodde i stan så var det väldigt svårt för min familj att dra mig dit jag nu hamnade. Mm. Men nu när jag väl har hamnat där så har jag väldigt lite längtan kvar tillbaka till Göteborg. Alltså jag trivs väldigt bra där jag bor liksom. Och det är ganska skönt att komma bort från en så pass stor stad som Göteborg och komma till landet liksom. Ja, jag förstår det. Riktigt centrum här och stora... Ja, men det är ju så. Det är liksom, men däremot så har jag... Alltså jag har ju Göteborg i bröstmjölken liksom. Det är ju, du är en införd göteborgare. Ja, absolut. Det då? Absolut. Vi skulle köra 6 snabba frågor här också. Mm. Mm. Om du får välja mellan Stockholm eller Göteborg.
Och den är lite svår faktiskt. Mm. Alltså jag tycker väldigt mycket om Stockholm. Jag tycker det är en otrolig fin stad. Men jag tycker mer om göteborgaren. Mm. Jag tycker bättre om Stockholm som stad. För jag tycker vi har förstört Göteborg så mycket. Mm. Med att riva gammalt och bygga upp fula jävla hus. Och sådär. Det tycker jag faktiskt. Och så kan jag tycka att vad Göteborg gör med checka, glada, goa, hej och hå, när man sitter på direktionsnivå och bestämmer sådana saker, tycker jag är öken. Ja. Så jag älskar göteborgaren, den riktiga göteborgaren älskar jag, men jag diggar inte riktigt vad man har gjort med Göteborg. Så där, då väljer jag både Stockholm och Göteborg, måste jag faktiskt göra. Okej, okay. Då ska vi se. Om du får välja mellan spårvagn och buss? Spårvagn, absolut. Spårvagn är ja, absolut. Det är, jag älskar spåren, jag tycker det är helt, jag tycker det är världens finaste. Utan de italienska sketvagnarna. Mm. Ja, det var ingen bra. Nej, det var ingen bra. Det var ingen positiv grej. Det var ingen hit. Nej, om du följer med en hus eller lägenhet. Alltså, fick vi säga att du bodde i Göteborg kvar nu. Men skulle du tänka dig att lämna Göteborg för 10 år sedan, säger vi då? När du bodde alltså, då var det så här, min fru då, hon slet ganska bra med mig där. Mm. Jag sa, jag kommer aldrig i hela mitt liv äga ett hus. Och jag kommer aldrig hela mitt liv flytta från Majorna där jag bodde då, och sätta mig en... Alltså jag ska bo i en lägenhet och det ska jag göra hela mitt liv. För jag är uppväxt i lägenhet, jag är uppväxt väldigt mycket så. Men idag säger jag 100% hus. Alltså, ja, det är en stor skillnad, är det? Ja, det är ju alltså skillnad natt och dag. Ja. Det är, jag trivs väldigt, väldigt bra i hus. Men det är nog framförallt för, inte för huset som sådär, utan det är nog mest för... Alltså altanen och tomten, att man kan komma ut på ett annat sätt liksom. Ja, det blir inte så instängt. Nej, alltså jag sitter väldigt mycket ute. Så det, för mig är det lite skönt. Nu ska du få en annan fråga här. Janne Josefsson fick den förra gången. Han svarade varken ja eller nej, han visste inte vad han skulle svara. Oj, om du får svår nu. Vänta, jag får förbereda mig. Jävlar, får tänka här nu. Kan man springa rätt ut genom dörren och bara skita i detta? Ja, valet är fritt. Ja, shoot. T-vakt eller biljettkontrollant? Oj, här kommer vi in på de svåra grejerna. Just det. Du, jag har en när jag är, vad kan jag vara, 15, 16. Det är enda gången jag har blivit anklagad för någonting. Våld mot tjänsteman. Mm. Nu får du ett scoop här. Okej. Okay. Och det var en biljettkontrollant. Där jag blev riktigt förbannad av någon anledning. Jag kommer inte att riktigt ihåg anledning, men jag vet att jag fick våld mot tjänsteman. Jag tror det är fortfarande därför jag inte har något namn på en spårvagn. Alla andra kanske... har, men jag har fan inget. Ja, Kurt Olsson har ju det, känner du till kanske. Jag tror inte det är därför. P-vakter, alltså avskyr på riktigt. Mm. Jag tycker det är helt sinnessjukt. Vi betalar 500 gånger mer skatt än vi ska. Och då tycker jag det ska ingå fri parkeringsplats. Det så jag tror inte på... Nej, framförallt de här privata små P-bolagen, de kan jag störa mig på så jag får spader. När man liksom... som häromdagen, jag var på en begravning i onsdags. Mm. Och så finns det inga platser utanför den här lilla kyrkan där vi var. Och så får man ställa sig på vägen utanför. Ja. Liksom, jag står inte vägen för någon. Och då åker den här privata P-firman där och lappar begravningsgäster. Och jag tycker det är så... Nej, det där... Här måste jag säga att jag hatar båda. Mm. Tack. Nej, bra, då har vi löst den frågan. Vilket... Vad arg jag är idag, känner du det? Ja, men det, man får släppa ut aggressionerna lite. ditt favoritprogram på tv, vilket är det? Är det där Dobido som du gör? Eller? Av de egna menar du? Ja, eller vilket som helst. Alla, du får välja med alla miljoner. Okej, då väljer jag ju inte mina egna program, absolut inte. Om jag ska välja egna så är det nog Musikägarna, ett program som vi gjorde för massa år sedan, som är favvis av de man har gjort själv. Mm. Om andras program så är det... Alltså jag kan digga och titta serier och sånt där, som Homeland tycker jag var en oerhört bra serie. Alltså gillar jag den typen av serier. En dansk serie som heter Borgen som går nu i en tredje delen, börjar i måndags på SVT tror jag. Alltså fantastiskt politisk dansserie. Ofta danska serier är grymt bra. Jag gillar serier. Ja, du gillar serier. Ja, jag gillar den typen. Serietypen. Det finns ganska mycket... bra sånt. Det finns grymt mycket slask på tv tycker jag. Ja, det alltså, finns det gott om. Det är framförallt, jag tycker Sverige har extremt dålig tv. Vi har ju tyvärr det. Mm, tycker jag. Ja. Vad var det vi ska fråga? Jo, du har gjort det här programmet Smartare än 50-klassare. Och du står med ditt manus och allting. Mm. Och du har dina svar och frågorna. Om vi säger så här då, om du skulle få en fråga, skulle du själv klara den? Jag brukar säga att varje säsong, nu har vi gjort 3 säsonger, så när vi sätter oss första gången när alla frågorna är klara så brukar jag be att de frågar mig alla frågorna så ser jag hur mycket
av frågorna som jag kan utan manus, så att säga. Och alla de som inte jag kan sätter vi oss faktiskt och går i skola så att jag ska kunna uträkningar och allt sånt där liksom. Jag är, tyvärr är jag helt värdelös i matte. Jag är sämst i hela världen i matte, tror jag. Så där missar jag alltid. Jag är intresserad av vissa saker. Alltså geografi och historia och sånt där, de brukar jag ta. Ja. Men mattefrågorna spricker varenda gång. Alltså det är, och alltså jag kan inte ens räkna ut den enklaste frågan. Alltså jag är helt kass på matte. Så jag kan absolut inte alla frågor. Nej. Men jag kan nog mer än man tror, tror jag. Jag tror att jag är ganska allmänbildad för att vara så lite utbildad som jag är. Så jag har fått det med, alltså i livets skola så har jag fått ganska mycket utbildning. Du har lärt liksom dig mycket i, så. Ja, så är jag ganska intresserad av. Mm. Ja, men det kan lära mig sig lättare. Ja, absolut. Ja. Men jag är inte smartare än en femteklassare. Nej, absolut inte faktiskt. Det är bra. Ja, det lovar jag. Vad heter det? Är du med i facket och sånt där då? Nej, jag är faktiskt inte med. Mitt fack är Musikerförbundet. Och jag hade varit med i facket om Musikerförbundet hade varit ett sånt förbund som jag hade velat att det var. Men när jag fick reda på att Musikerförbundet var under samma som Bingohals utropare, då fick jag sån, nej, det är inte mitt fack då alltså. Så jag har faktiskt aldrig gått in i Musikerförbundet, och nu är det nog nästan att man skulle göra det, för nu har Musikerförbundet blivit mycket bättre vad jag har hört. Och det var ganska bra att du sa det, jag har inte tänkt på 20 år, tror jag. Det, men det var också en sån här typisk Kurt Olsson-fråga. Ja, är du med, ja, absolut. Där, absolut. Ja, jag kommer ihåg det, men konstigt, jag har inte tänkt på det på så länge. Så egentligen för att trygga musikens framtid, eftersom musikens framtid är ganska shaky nu, eftersom alla tv-program tar bort livemusik. Ja. Överallt så är livemusik där du kan då ladda ner från nätet, Spotify som raserar allting vad skivintäkter heter. Så idag är musikens roll lite... Så egentligen nu skulle man gå med i facket bara för det, skulle jag känna. Så jag skulle nog gärna kunna tänka mig att gå med i facket idag. Ja, okay. Faktiskt. Vilken alltså favoritkanal på tv har du? SVT. Det är SVT. Ja, det är... Men du jobbar ju för dem också, eller så? Du är anställd... Ja, absolut. Jag är anställd på SVT, men jag är projektanställd i och för sig. Men jag har ju också jobbat på TV4. Jag har jobbat på TV4 i 5 år. Och TV4 var en fantastisk kanal att jobba på. Alltså jag tror sällan jag har haft det så bra som jag haft någonstans när jag jobbat på TV4. Men SVT gör extremt mycket bättre program, tycker jag. Men du jobbar mestadels här eller i Stockholm? Nej, hela tiden i Göteborg. Jag har alltid tur, så alla TV-program jag har jag alltid gjort i Göteborg. Men det är perfekt för dig. Ja, alltså det har varit sån flyt, så det är egentligen... Mm. För egentligen borde jag ha jobbat i Stockholm med tanke på hur mycket program jag har gjort. Liksom. Men jag har fått mina härifrån hela tiden. Men det är kanon. Ja, jättebra. Mm. Kanon. Det är nog alla frågor vi hade, du. Vad bra. Du kan inte lägga till hur brett du har hoppat. Jag tänkte fråga det. Hur brett har du hoppat? Nu måste vi höra här. Jag har aldrig hoppat överhuvudtaget. Du har aldrig hoppat? Nej, det var inte min gren i skolan, kan man säga. Inte det. Nej. Då fick jag och tjocka Karin satt bak i... Någonstans. Titta på bänken och titta på. Vi fick vara borta då. Men du fick godkänt ändå, idrott. Jag vet inte ens om jag fick det faktiskt. Jag var sämst alltså. Jag var faktiskt sämst i idrott. Jag var väldigt bra som idrottspublik faktiskt. Jag har alltid varit intresserad av idrott. Ja, klappa och applådera och sånt är du bra på. Ja, det är bra. Men utövandet är jag inte så bra på faktiskt. Men jag tror vi är nöjda idag. Underbart. Tack snälla. Tack så mycket, du. Tack. Lasse Kroner, vi tackar dig. Det här var allt vi hade att bjuda på idag. Och kanske för alltid, det är ingen som vet. Vi kommer garanterat, jag kan inte garantera något, men jag kan lova att jag inte kan lova att jag lovar att det inte blir någonting av själva, att det blir något mer. Så att jag måste tyvärr säga tack och hej, ni får det så gott på er, så kanske vi hörs med igen. Jag pratar för fort där. Hej då!